Hey, meine Männer, ich sage gerade zu stark den nähernden Marsch. Harmonie, die haben wir absolut mitgemerkt, kann ich sagen. Som har många orsaker, som vanligt hos mig. Men nu kommer jag att titta ibland här nere. Hier liegt mein Buch im Prinzip. Und ich habe gesagt, dass ich beginne schreiben in Buchen. Und da steht bland annat, eftersom jag pratade i år mycket om Potsdam. Das ist natürlich schwierig att vermedla so, men kanske ni googlar der Tag von Potsdam. Det finns nämligen en Tag von Potsdam i historien. Och det finns en hel rotsvans därefter. Ja, ur den där präglande Nivå, om man så vill, kommer jag. För att det var alltså, under den där tiden som jag bodde där. Det var mycket snabbt om min kyrkan. Så kallade garnisonskyrka. Det kan ni så, bara så. Jag vill bara förmedla någon slags flair om Potsdam, en underbar stad med mycket sjöar och allting. Park von Sanssouci. Det är väl detta som man ska se när man åker till Potsdam. Och by the way kan man ju gå till Schloss Sicilienhof och inandas på något sätt en framställd atmosfär över den här Potsdam-överenskommelsen. Som har ingenting med den Tag von Potsdam att göra. Det är någonting helt annat. Alltså på något sätt, det är en helt annan dag i alla fall. Det är till Potsdam-kort. Det blir komplicerat att förmedla mina känslor på tillräckligt sätt. Ni kommer ihåg, jag gör detta här i första hand till dokumentationens skull. Det har nu fått alarmstämning snart eftersom 28 dagar innan den 8:e, innan post afton kulminerar läget. 28 dagar, det är en komplex från 4 gånger 7. Det är lite som en räkngreje i veckosnittsgreje trots att jag måste tänka på Greta på något sätt ändå. Hur hon tänker sig att historien är på något sätt i koldioxidavseende. Konstigt, egal. Jag ville egentligen jättekonstiga början hela tiden. Jag har nämligen noterat att jag vill kommentera en kommentar. En kommenterade, han heter Roffeboy22. Han uttryckte besvikelse över att jag har nämnt andra som jag tidigare betecknade som pedofiler, som jag fortfarande betecknar som sådant. Att han inte blir nämnt. Det är intressanta kommentar som sådant. Att man kommenterar när man är, vad vet jag, man vill bli nämnt. Roffeboy 02. Det har på något sätt lite konstiga associationer hos mig naturligtvis också, eftersom min bästa vän heter Roffe här i Sverige, min fiskevän. Och han som jobbade på detta företag med Global Eye och sådana saker. Han heter Roffe. Hej Roffeboy, är det tillräckligt nämnt nu? Jag hoppas att du har andra eftersträvansvärda mål än att bli nämnt från mig. Kanske du ska fundera över. Ja, precis. Hej Roffeboy, jag gör extra sändning för dig. Nästan.
Ja, har nämligen das ist ja extra für Rofferboy. Du kannst ja kommentieren, das oder inte. I Wimbledon, der man spielt Tennis. Yes. Innen dann kommen wir in i Stadion, nicht? Desto das vor den ganzen zu in desto nun ein Mening. Den Meningen, den er will, also innen dann go in die zu matchen. Und den der Meningen, er inne auf dem intelligentesten Meninger zum Finns überhaupt i mean Welt. So, und um du vor üt, wat zum Sto der? Das ist ja ganz galett. Das ist ja ein Rätsel. Und na du verstehst, was zum Sto der, wenn man so will. Und tücker, in deiner Rückmärkschänzlore, yes, ihr holla mät, ella inte. Jag holla mät. Okay. Wow, wegen Rätsel. Nessen kann man aufschlüter Sendningen, eftersom der wirklich ein klug Mening zum Stode. Auch den Postor aller Leverefter. Das tru inte jag. Oh, das ist Wimbledon, interessant. Eh? Und man go aufmerksam jenom Werden. Was man kann läser ur själva saken. Och jag vill inte prata om ett, alla de där Tennis Björn Borg-grejer och vad vet jag. Ja, eftertänksamt tycker jag, eftersom jag tänker på den där meningen nu. Ja, så kommer man ja helt borta i sina grejer. 7 minuter. Wimbledon var detta. Det är skönt med Wimbledon. Det är skönt. Nu sitter jag in i historien redan. Kierkegaard, det är för tidigt. Jag vill binda ihop detta med att Kierkegaard uttryckte ju, alltså den där dansk filosof, uttryckte ju i princip att man kan bara tänka sig tillbaka i detta som har varit. Men ja, egentligen ändå, men man måste leva framtiden. Den kann man inte tänka. För att ingen kan förutspå framtiden. Ingen, inte ens Carl Bildt. Eller den som hänger till sist an på alla AIs-sparkar. Kierkegaard är bra. Den har väckt mycket eftertankar till mig. Bland annat att jag kan i princip säga att frågan i världen på något sätt reducerar sig i princip nu till en punkt. Och detta är en punkt som är jag väldigt angenämt. Hej Steppi, oj nu kommer Steppi in. Hej. Till punkten som jag har försökt hier komma närmare. Redan från början. Redan hier, när jag kom hit i Folkets hus. Det första vad jag gjorde, jag bad att styrelsen sätta sig ihop och diskutera om mitt förslag. Om precis detta problem. Och då kommer vi hier tillbaka till Doppelspaltexperiment. Där ligger nu min slutgiltiga knut, om man så vill, i den där Doppelspaltexperiment. När jag försökte att förklara, jag kanske gör det en gång till, kanske jag länkar den idag. Idag, det är den bästa YouTube-film som finns efter mina. I den där Doppelspaltexperiment, eller Doppelspaltexperiment, ja.
Also das ist ein gammelt Experiment. Und welit fattbar für alle. Und inhom den Ideen der Frogan, som det begav sei, um man so will, Fischer hätte han, tru, han war Engländer. Han ville visa, also der fand's den Striden, ja, weten Sie, das musste ja war für ganz lange sein, also über 150 Uhr war der Striden, wat jüs. Et Materie, eller Inte, so. Das war Ursprung till den der Doppelspaltexperiment. Den som visas. Och man kann visa, och jag vill visa. Jag har hier vissa Lasergrejer och so, allting sånt. Förberett. Ja. Den der Doppelspalt will ja visa. För att den kastar upp frågan om, för mig allt, kann man säga. Das kastar frågan upp. Mellan ja och nej, kan man säga. Ursäkta att jag snor lite grann. Och egentligen vill jag naturligtvis gå ganska djupt in. Alltså den där videofilmen som jag kommer nu att länka, det har jag beslutat nu, den är flera gånger, miljoner gånger sett, tror jag. Och det är bara den filmen som gäller, eftersom den sätter detta i ett rätt sammanhang. Därför måste man titta på hela filmen. Från flygplanet. Om du ser en film som inte dyker upp i en flygplan med en gång, är det en fel film om Doppelspaltexperiment. Den där filmen med flygplanen, den är från, om man så vill, SVT. Bara i Tyskland heter det ARD. Ja, och den är flera miljoner gånger sett. Och jag tycker att det är den bästa filmen på YouTube för att den och kasta upp just frågan om ja eller nej. I själva filmens beskrivning med historisk bakgrund visar de Striden mellan Heisenberg och Einstein. Det handlar om den, det kan vara en följd av själva saken. I princip, eller det är det tydligt. För att hier själva fotongrejerna och allting här. Som visar detta är i princip inte problematiken egentligen. Utan problematiken ligger hier. Hier. Och då har jag lite i princip förberett i den där filmen som jag delar sen. Kommer på minut 11:35 eller så. En punkt som handlar om den hier. Jag kallar detta för Omklädningsrum. Jag vet inte hur ni är insatt i kvantfysiken, eller jag vill inte göra det ännu mer komplicerat med kvantfältteorin. Vad är detta egentligen? Kvantfysik. Att så en liten grej kan avgöra så en stor strid. Och i filmen beskrivs det relativt bra, den där striden. Det är nämligen, jag vet inte, i en tidning, under, jag vet inte, var 30-talet, då skrev Einstein, jag tror en schweizer tidning, skrev Einstein som lite cyniskt fråga. Finns månen om man inte tittar dit? Das war eine zynische Frage von Albert Einstein. In der Debatten zum Herrscher war ja analunder Sorge oder Ding so und war. Ja. Und han menade i princip naturligtvis Heisenberg mit sin Unbestimmtheitstheorie.
Usgarp-Theorie. Och där kommer vi till Omklädningssaken. Och det är i princip höjdpunkten av alltså toppvetenskap kan man säga. Jag kan säga lite grann senare hur man behandlar detta nu. Han, Gassner, hur han behandlar detta nu. Men tillbaka hier till mer sådana reala Doppelspaltexperiment-Interpretationer, okay? ARD. ARD. Välja att beteckna den punkten hier, okay? Den punkten, vetenskaplig. Det har jag skrivit upp detta för att detta är, jag måste läsa det på tyska och sen försöker jag att översätta detta till svenska på det bästa sättet. Hier står också på YouTube den där filmen som jag delar på 11 minuter och 36 sekunder ungefär. Där finns, jag tror, kommer ett diagram väldigt fint framställt och så vidare. Där säger man, dass physikalische Systeme in einer eigenartigen Überlagerung von verschiedenen Möglichkeiten existieren können. Schlusszitat. Über den der Filmen. Och den der Punkten. Umklänings. Da musste Nico in lite mehr, was das eigentlich handelt um. Für das hängt natürlich mit lite Doppelspalt und Photon und so wieder raus. So wieder ich hub. Und dann. Jetzt finde es immer so wichtigere Videos von mir. Und er hat ja, ich habe malert den und verklärt den mit aller neue Diagramme, so der von mit Z und den extrem wichtig, den der Doppelspalt-Experiment. Das hängt allting von da. Nur habe ich klappert die Hupen im Buch. Alt. Och, som understrykning till mina kollegor i ARD, ni hade sen lagt upp en film, alltså den där med Lesch, där han, Heisenberg var. Wow, Mr. Professor Lesch. Men då jag pratade med Gassner i princip. Herr Gassner, alltså, detta, jag förstår att det blir komplicerat. Det blir komplicerat. Det finns i en beskrivning i princip till de där. De har lagt ut en film. Någonting. De 10 irrtumar. Finns inte ens ord på svenska. Alltså felledningsgrejer på något sätt. De 10 största av de felledningsgrejer i kvantfysiken. Och där finns ett ställe. Där finns ett ställe där de pratar om kärnkraft. Starka och svaga kärnkraft och bla bla. Och i detta stället handlar det en gång om uran. Och om Thorium. Och om en alfa-teilchen, på tyska vet inte vad man säger, en alfa-del. Och just i detta reducerade de. De tror att jag är dum i huvudet. Det blev någonting lite fel. Alltså ibland blir det fel i den där föredrag och där klipper man och så vidare. Va? Och jag är en klipp, alltså klipp är fel. Så. Och hos mig är allting utan klipp. Och jag tittar inte ens innan jag lägger ut någonting. Så annars förfalskar man situationen i alla fall. Så.
I alla fall var det ett väl, välformulerat föredrag. Och sen, jag visste att det finns den där tekniken, att man kan bygga den för att det finns en von alternative Liste i Berlin som blev drabbad av under live-grejen. Alltså. Men just i denna moment redigerade de en viktig, det handlade om en om uran, thorium och en alfa-teilchen. Varför gör de detta? Alltså det finns ju sådana, okej, okay, då kan man ju säga, oh, jag har sagt någonting fel eller inte och så vidare. Sen blir det naturligtvis, de blir mer och mer klippbara överallt. Ju mer tiden kommer, desto mer måste man ta ut. Va? Men just detta var, wow, vad de, vem håller på så där? Det var mega professionellt gjort. Men det passade inte in i min känsla och därmed blev jag uppmärksamma på detta. Och sen tittade jag flera gånger. Ja, hej, vad de gör. Okej, nu befinner vi oss där. Oh my god. Okej, en 21 och någonting. Boken är borta. Den ligger här nere. Jag hoppas i princip ni hade, egentligen ville jag prata lite grann om kronofogden också. Men jag lägger ut, ringer jag dit. Polisen eller kronofogden. Med kronofogden har jag försökt igen och det gick inte så riktigt bra. Men vi har bra poliskontakter kan man säga. Ja, jag tittar bara om jag har glömt någonting. Jag har glömt massvis. Jag kanske kan säga en gång till att ni kanske tittar på Mattias Andersson. Han har gjort en jättefin film om Väsby och det vid ån. Han paddlade från stationen till Edsjön och pratade lite grann om historia och så vidare. Jättefint. Och för mig var det extra fint. Eftersom det var precis den vägen som jag gick varje dag med Steppi. Vilken upplevelse. Och sen Mattias till detta. Jag älskar dig Mattias. Du har precis rätt vibe, rätt rytmen i livet. Det har vi också alla. Egentligen vill jag prata så mycket mer. Men detta kommer en kort telefonsamtal med polisen eller kronofogden till idag. Rickard. Ursäkta Rickard att jag tog dig nu som typ här. Men här. Rickard, hej. Jag tror att jag har räknat fel. 28, nej inte. 31. Now, we are coming. Gitten, har ni glömt den? Gitten, wow, koldioxidfri ström. Wow, med bara vatten. Hej då mina vänner.